Semester är skönt, ja, kupen. Jag vet inte, Gas, det handlar väl om att de inte orkade helt enkelt programmera in Super Game Boy. Jag vet inte hur försäljningsstatistiken på Super Game Boy och sånt här såg ut liksom. Det finns ju en jävla massa PAL Super Game Boys att köpa på Tradera och sådär i alla fall. I hope this game is better than 96 for your sake and my sake. Yeah. We're gonna do the tournament. And hopefully we'll... get through that one. Ska vi raffla lag? Jag tycker Slusk som vann får välja. But it was not playable. So I stopped. Alright. Yeah, the frame rate in these games are like 2 or something. So let's find out how unplayable this game is. Super Game Boy 2 var nog enbart på grund av Pokémon skulle jag vilja påstå. Att de ville få in Linkporten för alla. Då ska vi se Slusk. Hur det här spelet ser ut. Jag trycker på start och grejer och... Hej kupen. Ja, precis, klockfrekvensen är fixad där. Så det är den som alla speedrunners och sådär använder liksom. Då ska vi se. Åh gud, vad jobbigt att läsa. Credits, GG. Där har vi playoffs. Sevens, shootout, regular season. Det är ju playoffs vi ska spela då. Ja, just det. Det här vet jag. Om ni kollar jättenoga på skärmen här nu. Det står faktiskt C playoffs. Ni ser att det står play mode. Och ser en höger pil som pekar där det står C playoffs. Det där betyder continue playoffs. Och det där betyder new playoffs. Så jag tror att man får typ password eller någonting för att kunna fortsätta. Så vi ska ju ta en ny playoff. Vad sa, vilket lag skulle vi spela, sa du? Slusk. Ja, helt klart och tydligt. Pittsburgh. Visitor. Okej. Hel säsong. Ja, nej. Aldrig livet Whisper. Play mode. New playoffs. Pittsburgh. NHL. Visitor. NHL draw. Okej. Nope. På med utvisningar. Ja, det var standardinställningar. Okej, vi möter Boston här först då. Hi, I'm Bill Brown. Welcome to a packed Civic Arena for this promising NHL playoff game between Pittsburgh and Boston. We're all looking forward to a great game. Jag gillar ju längre grejer. Okej, okay, start game. Jag vet inte ens hur handkontrollen funkar i det här spelet. Kolla på den här frameraten. Vänta. Är vi de röda? Men vi är ju Pittsburgh. Kul, motståndare i mål efter 8 sekunder. Verkar lovande det här. Så vi är de röda, det var lite förvirrande kan jag tycka, men... Okej. Okay. Ska vi tro att vi passar på B kanske? Tror vi sköt på B. Ja, förmodligen! Med största sannolikhet osmackan. Jag tror vi skjuter på B. Kanske vi... Kan det vara pass på A?
Men skjut på B. Nej, det var pass på B. Fuck. Då hade han ingen att passa där förut. Skjuter på A. A som är attack då kanske. Får vi tänka. Åh jävlar. Och tänk dig att spela det här på en original Gameboy. Jag visste ingen musik i spelet heller. Oh nej. Ja, det var, där confirmar jag att det var skott på A i alla fall. Några av de här gamla spelen var det ju väldigt lätt att göra mål om man bara typ gjorde sådär. Men nu det är jävligt svårt att se någonting. Oj, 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 ta det turen där! Nej. Så kan man ju förmodligen, ja, men byter spelare på B. Då tacklar vi förmodligen på A. Skulle jag kunna tro. Varför var de tvungna att göra mål efter 8 sekunder? Det blev ju... Okej, våra målvakt är ju... Han är ju inte med. Han är inte med för 5 öre. Öppet mål, ja. Ja, men kom igen. Okej, så det är verkligen 5 minuter. 5 minuter var ingen påhittad tid som det kan vara i många sportspel, utan det är 5 minuters perioder. Tycker du FPS är dålig? Förstår inte vad du menar. Det ser ju dock bättre ut än NBA Live 96 på Gameboy. För det där är ju typ spelarna inte ens ifyllda. Alltså det saknas grafik och grejer. Jag vill ju fortfarande på något sätt confirma att om vi försöker åka runt kassen så här. Men det står för mycket. De kommer ikapp mig då. Vilket sport spelar de i sin idrott? Oj, nu kollar jag inte på att jag hade pucken ens. Kommer man börja... Ah, visst, men det var du skrev förut. Jag skulle skriva. Hej då! Nej, det var jättenära! Fan! Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Och det är pucken. Så det är det som jag tror i det här när man kör new playoffs och continue playoffs. Jag tror att efter varje vinst kan vi faktiskt få ett password. Oh, jag vet inte vad som hände, men vi gjorde mål! Wow! Wow! Heja, heja. Men vad var det som gjorde mål? Det vet jag inte. Det tänkte jag aldrig på. Om det var Pittsburgh du menar. Och kolla, så fintar vi lite här. Och så... Vad händer? Händer. Det ligger i mål. Jag tror det är bra att vi inte har på penalties alltså, för det hade nog hänt hela tiden. Känns det sist. Ja, där. Vi börjar veckan med att klara av Blaster Masterboy och sen känner kör vi lite hockey, vet du. Nej, han får fan inte göra mål alltså. Inte när det står 1-1. Jag vill bara ta ledningen och sen vinna. Det tror jag är en standardplan för många lag här i världen. Ta ledningen och sen vinner ni. Så vi måste experimentera lite liksom. Kan man om vi gör en skarp 90 sväng här typ. Nej, så blir vi av med pucken. Vi måste komma på hur vi ska göra mål. För på något sätt är säkert den här programmerad. Nej, jag tror inte det finns några Blades of Steel fighting i den här alltså.
Det här är nog det vi ser, det är nog det vi får. Pittsburgh 1, Boston 1. Sen har jag inte fått skrivit, alltså spelet frågar jag aldrig om. Yay! Någonting hände. Sen frågar jag aldrig spelet om det skulle vara bäst av 3, bäst av 5, bäst av 7, bäst av 1. Så vi spelar lite i mörkret här just nu. Och vet inte riktigt vad som kommer hända. Okej, undrar om målvakten är dålig på långskott. Det kan ha varit en tillfällighet. Kan ha varit en tillfällighet. Det är inte säkert att målvakten är dålig. I FIFA 96, som vi började typ året med, där fick vi inte valet med new och continue playoff typ. Utan där var det ju verkligen förlorade vi en match så fick man börja om från början. Jag för mig att vi vann alla matcher i FIFA 96 ändå, men att det var några tajta matcher. Oh, kom igen, några målis. Nej, jag har upp ett mål. Fan. Wow. Men som sagt, jag tror att vi har ett password-system i det här spelet. Vilket gör att jag har uppe hoppet för att man bara behöver vinna en match mot varje lag. Alltså fan, det kan ju inte vara lätt för dem att få programmera det här spelet. Alltså ni, missförstå mig inte fel här nu. Men jag tycker ändå att karaktärerna så här ser förvånansvärt bra ut. För att liksom vad det är. Skulle man sätta ett screenshot på det här spelet så är det ju inget snack om saken att det är ur NHL-franchisen liksom. Ingen som blir kär i hockey och spelar det här. Yeah! It plays... It's like a slideshow. And the defense seems pretty hard to control. But I think there is supposed to be a password system. If you happen to win a match, you don't have to play it again against that team. Ja, det är enklare sagt än gjort i trollmusik. Det här spelet är lite svårkontrollerat. Yeah, if you happen to win that. That's the bitter truth. I try to pick games so that we potentially could beat half of those games during this week. But who knows? We might not see another game but this one. But if we're 12 minutes into the game, we shouldn't be too worried. NHL 95 ligger med här och det är det vi spelar just nu. NHL 96. Jag tog Bergsala in också, men jag har bara med NHL 95 den här veckan. För jag kan ju faktiskt tänka mig att någon kanske vill välja ett NHL-spel någon gång i framtiden också. Som, jag vet att det finns många i chatten som vill välja NBA Jam Tournament Edition. Så den har jag inte lagt med den här veckan till exempel. Det här är NHL 95 ju, Malin. Fan med fina grejer som Slusk plockar fram vet du, när han får välja. Ja, NBA Jam, den ska vi njuta av när den kommer. Trådmusik. Det tog väl 7 timmar att klara av det för NBA Jam, så det är typ en vecka.
NBA Jam spelade vi ju när vi trodde att 7 timmar på ett spel var lång tid. Time... Oh! Mm. Rau, rau. Oj, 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 oj. Nej. Ja, precis, Elitserien 95 och 96 var ju extremt extremt populära spel. De kom aldrig till SNES väl. Det var väl sega grejer. Oh, hej ho. Nej, precis, en Mage Jam där alla spelar så exakt likadant. Ja, men precis, precis. Nej, jag... Och för jag minns att jag spelar Elitserien hos polare också. Jag kan... NHL spelar jag nog bara på... Alltså innan PlayStation 1 och sådär. Spelar jag bara NHL på PC. Alltså NHL 94 och så vidare. FIFA 94 för mig spelar på PC också. Det kan ha varit FIFA 95 eller 96 också, men... Okej, så våran ledning är ju... Åhåhå! Jag tror den studsade på kassen. Oh my god, det där var ju... Huh! Nej, och kom igen! Aj! Fan, det var ju skitnära. Och så gör man en liten sån här, en liten whoop. Och så testar vi att skjuta härifrån. Vi har gjort mål från typ den distansen förr. Ah, kolla målisen, vad håller de på med? Blalalip. Nej, han där vill göra mål. Det ser man, han, kolla blicken på han. Oh. Tur att målisen tog den där. Åh, vart är pucken? Vi har pucken. Ja, det är... Alltså, det är så laggigt. Frameraten är fruktansvärt, Malin. Så hoppas att jag kan vinna den här playoffen hyfsat smärtfritt. Vänta bara. Alla som är nyfikna på NBA Live 96 på Game Boy. Kör en snabb YouTube på hur det spelet ser ut. För det... Det ser nästan ospelbart ut, alltså. Bäst hockeyspelet någonsin är nödvändigt på Open Ice, typ en med. Ja, men precis! Såna har jag spelat liknande spel också. Det blir ju ganska rolig action, liksom. Eller det blir fartfyllt. Kanske en bättre sportterm, vad vet jag. Yeah. Ja, hitta ice. Ja, det har jag kört. 100 i fight. Minns att i något NHL hade alla spelare som hade 100 fight. Jaha, även 100 i. Okej. Okay. Åh, nej! Holy crap. Oah! Nej, det här är inte bra, det är om vi gör mål. Pan. Waste of steel. Nej, vi hoppas att det ligger i förrådet helt enkelt. Fan, det är svårt att stoppa dem när de har bestämt sig för att göra mål, alltså. Man ser blicken i ögonen på dem. Nej.
miss. Åh, kom igen! Nej, så sköt han över! Sopa. Nej, kolla här nu då. Stopp för fan! Det skulle faktiskt vara väldigt bekvämt att vinna första matchen för att få confirm på password och grejer. Jävlar, det här är fan svettigt alltså. Och kolla! Ohohoho! Mutant Hockey League, ja just det. Jag tror aldrig jag spelat det, jag tror bara jag sett det. Sen är frågan om motståndet blir svårare och svårare här också. Så det typ är omöjligt sen. Det var inte mycket options till när det kommer till svårighetsgraden och grejer och så här, utan det... Wow! Kom igen då! Vi kör en till där. Han bara slänger sig med benen före. Vilken jävla kung i mål alltså. Får han skott till bara för det. Oh. Ah, den tacklingen! Kör vi. Ah, fan, nu har Pittsburgh ligga på länge här alltså. Nej, kolla nu. Nu har vi ingen i försvar här. Ah, fuck! Dramatiskt mål, liksom. Ah, det här var inte bra. Det är sista perioden också. Det är en sjättedel kvar av matchen ungefär, alltså. Fan, Pittsburgh låg ju på där nyss, alltså. Det var ju fan... Nej, kolla, nu kommer de göra mål igen, alltså. Nej, för fan, jävla skit! Åh, jävlar! Tänk att domaren behöver ringa på målen. Nej, jag missar pucken. Fan, alltså, kan man åka snabbare? Undrar om... Jag tycker de är så mycket snabbare än vad jag är. Man kanske ska trycka A när man... För B byter jag ju spelare på, så den kan det inte vara. Ja, okej. Man åkte mycket snabbare utan puck i alla fall. Åh, kom igen då! Nej! En 48 kvar. Nej, så kom han i vägen för mig. Okej, man är skitsnabb när man trycker på A. Det blir ju liksom ett försök på en tackling skulle jag kunna tro. Samtidigt som man ökar farten avsevärt. Kom igen då, Pittsburgh. För fan. Han där har ju mål i sikte också alltså. Vart är pucken? De har pucken. Tackla för fan. Nu kör vi. Åh, du tar i mål. Nej, fan. Det är så svårt kontrollerat. Är det vi som har pucken? Är det de som har pucken? Fan. Och du är fan i att skjuta. Nej. Fan, han har ju mål nu i sista sekunderna, så det är... Game over. Nu ska se om vi får några password och grejer här, eller hur det ser ut. Okej. Okay. Högst odramatiskt. Tack för det lösenordet.
1BXL53VVDCJ. Ja. Okej. Pittsburgh mot Florida. Ah! Jonsson, NBA Live 96, ja. Fy fan. Jag memorerade. Snabbt som satan. Hi, I'm Bill Brown. Pantrarna blir nog en lätt match. For this promising NHL playoff game between Pittsburgh and Florida. We're all looking forward to a great game. Change goalie. Michael Moose och Steve Wright. Oj, oj, Michael Moose är bättre. 73, ganska låg. Hehehehe. Solen skiner och Gameboy-skärmen är grön. Jag smälter i värmen så jag hoppar nog i sjön. Tjena burka. Jag ska kolla, vi skulle ha det lite svalare här i Örebro den här veckan faktiskt. Jag ska kolla vädret just nu. 20 grader som varmast idag, 9 som kallast. Regn imorgon och fredag lördag. Ser ut som nu. Ja. Det kan ju vara en... Kan det vara 94 års... Ja. Ja, igår hade vi varmt också. Okej. Okej, så vi kommer alltid vara röda, antar jag, eftersom motståndarna är gula igen. Då ska vi se vad vi lärde oss från förra matchen då. Vi kan handkontrollen från början. Det är ju alltid något. Det kändes som att det ändå var ganska okej att göra mål genom att bara åka igenom så här. Ska bli ett stormigt? Hoppas det kommer lite regn också. Ja. Mycket skönt med regn. Nästa vecka får det gärna vara bra väder för min och Emilys skull, om man får vara egoistisk. Eftersom att vi ska hälsa på morsan lite och sådär. Och det är... Vart fan är pucken? Tack. Vi ska till Liseberg bland annat och sådär. Så. Fast Liseberg, får det gärna vara lite dåligt väder i för sig. För då kan man nog slippa mycket barnfamiljer och grejer om man har tur. Huh! Jag lägger mig framför målvakten här, vet du. Nej, vad fan. Han drar ut i mitt linje bara. Aj, jag har ingen aning vad han håller på med. Aj, fan. Jag tror det skulle mål. Jag tror att de har offside faktiskt. Det känns som det blev offside förut. Åh, kom igen då. Fan. Såg nästan ut som pucken var på väg in där. Nej. Vart är pucken? Jag har pucken. Nej, vi gör sådär. Vad säger man barnfamiljer? Finns det familjer utan barn? Ja, det skulle jag nog kunna påstå att det finns att tänk dig exempel, nu tar jag ett grovt exempel här bara. Men jag kan ju absolut tänka mig ett hushåll med ett par som är ihop och som kanske har två djur, exempelvis två hundar eller två katter. Kan nog vara en familj. Sen är det självklart att en ensamstående mamma eller pappa och ett barn är också en familj. Så det... Jag tror inte en familj prompt måste innebära barn. Jag vet inte vad Wikipedia säger om det. Ah, NBA Live alltså, trådmusik. Den... Jag vet inte vad de har gjort med det spelet. Det skulle aldrig ha släppts på Gameboy alltså. Men Bergsala tog in det, så det måste ju vara bra.
Det är våran regel. Kom igen nu då! Nej, den ligger ju bara där! Åh, det var så nära mål. Fan. Take the pass! Ja, just det! Take the pass! Just det, ja, det minns jag, Burkman. Ja, men det ska bli kul att se hur många spel vi kan klara av den här veckan. Nu är det jag själv som har liksom pinpointat den här listan med spel. Med spel som jag tror kommer kunna vara så här lagom långa. Lite variation. Blir det för mycket sportval så kommer jag kanske tvinga in något plattformsspel i listan och sådär. För att få lite variation. Men, ja, men 40 timmar Gameboy den här veckan. Jag är väldigt nyfiken på att se slutresultatet. Faktiskt. Kan vi beta av en 6-7 spel? Alltså, det hade ju varit grymt av just den här kalibern av spel. Så vi kan ägna tid till vad heter det? Ja, men som Felix the Cat, Kirby's Dream Land 2 och så, etc. Super Kickoff, ja. Ja, fy fan, det finns. Jag har kollat upp lite fotbollsspel snabbt också, Burk. Jag tror att vi har en 6-7 fotbollsspel eller någonting. Men vissa fotbollsspel, alltså för alla NHL och de här har ju typ playoffs, det är det vi spelar nu. Jag nöjer mig med att vinna playoffs, jag tänker inte spela en säsong på 82 matcher, det är ju ingen som tycker det är kul liksom. Men får vi en pokal liksom där det står att du vann playoffs, det nöjer jag mig med gott. Men jag tror att jag såg något fotbollsspel som typ var så här jättekonstigt. Om det ens går att klara av liksom. Och som hockey, eller som golfspelen, där är jag också väldigt... Golfspelen är jag har ingen aning om vad jag ska göra i dem liksom. Så hittar vi inget vettigt att göra i golfspelen så får vi spela alla banor eller någonting sådär, jag vet inte. Felix the Cat, ja men Felix the Cat, det ska vara bra på Game Boy också. Det har varit med Tiny Ten för länge sedan. Tjena Rickard, tog du sovmorgon? Fy fan vad fint. Ja, vi sitter här och spelar NHL vet du. Vi är Pittsburgh Penguins. Och försöker vinna slutspelet här. Det är lösenord efter varje vunnen match. Ser det ut som. Så vi har vunnit den första. Inte precis konservativ. I min definition av familj. Men tusen. Ja men precis. Felix the Cat kanske har FPS till och med. Var det inte något fotospel? Som det, ja men jo men World Nintendo World Cup. Det är ju fantastiskt. Alltså de lite mer, vad ska man säga, oseriösa sportspelen funkar ju bättre på de gamla formaten. Alltså jag vet att Elitserien 96 och så här funkade fantastiskt bra. Såklart på Mega Drive och NHL och allt sånt där. Men Blades of Steel och Nintendo World Cup är ju i mina ögon, och Ice Hockey på NES:en liksom, är ju i mina ögon bättre sportspel på de äldre konsolerna. Sen spelade jag typ, jag tror det var NHL 99 eller 98 på PS1, det spelade jag hur mycket som helst. Så det där börjar ju liksom de verklighetstrogna sportspelen bli bra. Vad står det om Storfmus? Nej, men ta pucken då för fan. Nu kommer han göra mål här. Bara för att mina... Kolla. De bara struntar ju ta den. Fan. 397 resultat av... Ja, tänk att göra den Google-sökningen för 3 år sedan. Det var nog inte 397 träffar på Storfmus på Google. 3, 2, 1, skjut! Nej! Fan, vi ledde med 3-0 ett tag, tror jag. Läs själv, vad det här precis. Större brun fladdermus. Du.
Nej, släpp inte den där. Oh, okay. Tidigare även stor fladdermus. Det är fantastiskt. Nej. Spelat mycket goal, tänker jag. Riktigt kul med straffarna. Goal? Hur fan ser den ut? Den tror jag inte ligger med på min... Jag måste göra en bildsökning på goal. Game Boy Goal. Ja, jag har sett den kassetten. Men jag är rätt säker på att den inte ligger med här på den listan av spel jag ska köra för stunden. Vänta, vänta, vi gör mål nedåt, va? Ja, precis. Jag är ändå förvånad, apropå storkmus, jag är ändå förvånad att ingen har valt Sword of Hope 2 än som spel. Hur kunde han missa upp en kasse? Vad fan är det för fel på mina spelare? Det där var ju gratis mål ju. Jag trodde Sword of Hope 2 skulle väljas ganska så snabbt, men det är kanske ingen som vågar liksom... Det är Cordova som ska välja det, våran messiah. Du kan tillägga att det var runt 94-95 på en solig semester när det var en... Nej, kolla här nu! Oof! När det inte fanns någonting annat att spela på Game Boy kanske. Jag skulle gärna göra ett mål till alltså för att känna mig lite säkrare, men nu kommer ju han... Jag gillar inte att målvakten... Jag jagar ju pucken liksom med mina utespelare. Men så fort jag får tag i pucken som målvakten, då blir ju jag målvakten såklart, för det är ju så sådana här spel brukar funka. Idag så tror jag att du säkert kan stänga av så du inte kan kontrollera målvakten alls. Men då vänder jag mig om så jag vill åka in i målet. Och det... Det här är sommarspel, Rickard. Sommarspel. Ja, det är första sommarspelet. Vi började med... för att avsluta Blaster Master Boy. Eller Blaster Master Junior. Så det tog en timme och en kvart ungefär eller någonting i den stilen. Och det var mycket enklare när jag visste att jag behövde lamporna. Det är sommarspel, Rickard. Sommarspel får det heta. Så Slusk vann den första sommarspels-raffen. Så vi har lite... man kan läsa listan i Discorden om man är nyfiken. Den ligger under streaminformationen där. Nej. Fan, nu kommer han ju göra mål här. Fan i mig, jävla... spelare. Men den listan kan ändras och alltså, kommer någon med något fantastiskt bra förslag så kanske vi kan spela något spel också. Men jag har försökt att välja spel som bör vara rimliga och klara av liksom några stycken den här veckan. Jag är ju förvånad om vi inte klarar av NHL idag liksom. Vad är det? Vi ska vinna 4 eller 5 matcher på raken. Och vi har lösenord mellan varje match. Hade vi inte haft password, då hade det varit ett tyngre spel. Helt klart. För då hade ju en förlust... Pam! Inneburit en permanent game over. Spelskadad. William spelar Disney på Wii U. Nova spelar Minecraft på PS4. Linus spelar Isaac på PS4. Och jag spelar Fantasy Life på 3DS. Det låter ju som den perfekta starten på semestern. Denna får vi köra sen. 4 matcher ska jag vinna. Ja, fan, vi är 25% klara med det här spelet. Sen att vi inte har gjort ett enda mål i den här perioden, det är lite... Vad blev det? Det blev typ så här 7-6 i den förra matchen. Ja, det här är inte bra, det här är inte bra, det här är inte bra! Otur att min spelare stod där och täckte. Du! Jag har ju ingen bra målstrat, tyvärr. Ja, Fantasy Life är fantastiskt, Slusk. Det är verkligen ett toppenspel.
Jag tipsade Malin om det nu, jag träffade henne på ICA här, jag och Emily, för någon vecka sedan. Att det finns även ett DLC som man kan ladda ner från e-shoppen till Fantasy Life. Så har man spelat Fantasy Life eller har tänkt att köra Fantasy Life, så kan det nog vara ganska vettigt att ladda ner det där DLC-et ganska omgående. För det kommer ju försvinna från e-shoppen förr eller senare när 3DSen tackar för sig. Nu är det säkert 4-5 år kvar till vi är där kanske. Men skulle man i framtiden vilja köra DLC-et på Fantasy Life, så kommer det ju förmodligen vara omöjligt att hitta. Och det höjer typ level-cappen, och det gör att vapnena, du kan bygga starkare vapen och allt sånt här också. Så att det är en ganska matig DLC. Du sätter press på mig. Alltså både jag och Emily har spelat utan DLC-en, och jag själv har inte ens laddat ner DLC-en än. Mest för att jag tänker aldrig på det. Men det är nog ändå en grej att överväga. För det är ett fruktansvärt roligt spel. Och man kan ju spela det co-op också. Det är faktiskt... Och det är så mycket bra med det där spelet alltså. Ska se, efter det här anfallet ska jag... Oh nej, fan, tiden tog slut! Fan. Aj, sin regeln fanns ju i alla fall. Ja, precis. Jo, det som är bra med spelet är ju att exempelvis skulle du och jag spela spelet Slusk och vi spelar co-op. Co-op ballar ut dock endast om man har DLC. 1100 spänn för Fantasy Life. Ja, folk är fulla. Ja, men skulle vi koopa typ Slusk och säga att vi är bägge miners, så vi går runt och kör massa mining grejer. För du skulle behöva typ någon metall, någon ore som inte du har, men jag har det, så därför kan du hänga med mig. Sen när du får quests för att klara av dem, då blir det faktiskt de avprickade. När du låser upp questen, så ska du mina 5 stycken fire ores. Och du gör det, men du har inte den questen. Sen när du får questen senare i spelet, och han säger till dig att tjena, kan du mina 5 stycken fire ores, då kommer spelet ihåg det. Och du får alltså credit för den questen. Och det gäller även när man dödar liksom fiender och grejer och sådär. Så det är ganska nice när de typ säger till dig att kan du sticka ner i kloaken och döda den här stora skorpionen typ. Så har man redan gjort det, så får du credit för det. Gött! Japanska releasen av Fantasy Life Plus. Ja. Nej men Slusk, jag ska hålla ögonen öppna för ett Fantasy Life. Kan höra av mig ifall jag ser någonting. För... Det är nog inte topp 10 på konsolen för min del, men det är garanterat topp 20 på konsolen. Ingen snack om saken. Det är ett otroligt mysigt spel. Nej! Så kommer han att tackla mig precis när jag skulle skjuta. Ja, jag har faktiskt missat Dragon Quest 9. Jag vet att det fick typ toppbetyg för mitt så grejer och sådär. Men det blev att jag aldrig spelade. Jag har faktiskt en hel del DS och 3DS-spel jag borde backtracka. Även om det är typ... Jag har spelat mer DS och 3DS än jag har spelat typ... Xbox 360, PS3. Igår fick jag hem den amerikanska Collector's Edition av Persona Q2. Jag tror att det kommer bli den sista Collector's Edition som vi får på 3DSen. Därför tänkte jag att det är lika bra att köpa den. Dålig koll. Jag är inget stor fan av limited run games, för jag tycker att det är... Folk köper bara de här spelen för att sälja dem vidare. Och så blir det hysteri kring dem. Så jag... Nej, jag är ingen stor fan av limited run games alltså. Tycker att det... Folk köper spelen för att tjäna pengar på dem, inte för att spela dem. Så I'm no big fan. Face off. Men kolla! Han drar förbi.
Fan, det var väl lite för nära. Nej, han släppte pucken. Vad fan? Ja, jag säger inte att de gör fula spel. Jag säger bara att folk gör fel. Målet ser ju ett anfall och gör mål. Ja, men precis. Det finns jättemånga fina limited run games. Men när deras första Game Boy Collectors utgåva släpptes nu i helgen och andra vågen sålde slut på 3 minuter, då blir jag mest äcklad. För att det är liksom ingen som bryr sig om Game Boy, men när Limited Run Games säljer Game Boy-spel, då helt plötsligt så accepterar internet Game Boy. Ja, den här! Det låter faktiskt så. Okej. 5-3, det ser ju hyfsat bra ut för stunden. Ska vi testa ett långskott här nu igen? Nej, det gör vi inte alls tydligen. Har du käkat tårta, grus? Fan vad fint. Jag får i mig lite kaffe i alla fall. Jag har en liten slurk kvar i koppen där borta. This song needs more cowbell. Limited Run var bra i början, skriver Nicke, när det släppte spel som faktiskt var efterfrågade som fysiskt sett. Men sen blev det bara att släppa att det kommer över för enkel cash grab. Ja, men precis. Jag förstår vad du menar, Nicke. Alltid gott när man dricker sitt kaffe och så får man någonting i munnen. Vad fan? Tunnbrödsrullen lever på steg. Nu jävlar är det semester. Jaha, har du börjat din semester idag, Rickard? Och vad fan var det jag läste? Fyllde du år nyss också, eller Rickard? Missar jag det? Retomarknaden är helt fuckad. Folk tror... Ja, jo, det där håller jag med dig, guys. Vad fan händer? Varför får jag inte ut mitt kaffe för? Hon går i pension och ska iväg på lyxhotell. Fan vad fint. Ja, eventuellt grattis, Rickard. Hoppas att du eventuellt hade en bra födelsedag. Åh! Oh! Målis till stolpestin. Är det inte värt 800 spänn? Ja, jag var faktiskt inne och kollade på din Facebook, Rickard. Och där, precis som jag, så har du inte ditt datum utskrivet där. Det var en till, apropå att Gameboy-releasen på Limited Run Game äcklade mig en smula, så blir jag också äcklad på Facebook när folk som man aldrig pratar med säger grattis på Facebook enbart för att Facebook säger till dig att man har en födelsedag. Och då blir jag så här: ja, fast du pratar ju aldrig med mig på årlig basen då, så det här grattiset är ju verkligen jättetomt. Ja, precis, vi har samma upplevelse där, Rickard. Det där grattiset kan lika gärna kvitta. De som vet när jag fyller år, de vet om det. Och de som kollar på streamen, de vet om det också. Det kommer bli en födelsedagsstream, faktiskt. Jag fyller år en fredag i år, men vi kommer ha en födelsedagsstream på lördag. Siva Erik blir äcklad av Facebook.com. Jag har redan fått den födelsedagspresenten av Might Mu faktiskt. Så vi kommer streama Bloodstained en hel jävla lördag när jag fyller år. Might Mu ville så gärna ge mig ett Bloodstained, så då fick det bli så. Jag sa till henne, jag kommer inte kunna streama det på jättelänge. Och då föreslog han oktober, och då blev det så.
Rickard avslöjar sin dag för mig. Jag är ledsen. Plus jag inte vill riktigt fira födelsedag. Nej, jag är likadan där Rickard. Jag förstår inte. Jag tycker om att fira Emelies födelsedag. Det tycker jag är roligt. Det har jag ingenting emot att göra. Men jag har aldrig... Alltså visst, när man var liten så gillade jag födelsedagar, men jag tycker de är rätt menlösa. För min egen del. Då ska vi se, då vann vi... Då är 50% klara med det spelet. Ja, precis. Vi möter Montreal och vi kommer eventuellt möta Edmonton eller St. Louis. Jag menar det. Nu kan jag gå vidare. Senast var vi 20-årsdagen. Ja, men precis 20 års... 30 vill jag inte göra någonting, men då tog min chef och massa polare ut mig på en middag i alla fall. Det är väl bara en bedrift att ha levt ett år till, ja. Fyller ju 40 om 2 år. Så jag och Emily hoppas på att kunna åka utomlands då. Ja, precis. Facebook för köp och sälj och typ Messenger. För det är många jag inte kan komma i kontakt med. För jag har ingen anledning att ha personens telefonnummer. Då kan jag lika gärna ha dem på Messenger liksom. Men köp och säljsidorna är ganska trevliga. Det kan man ju hålla med om. Där har man ändå köpt en hel del vettiga grejer. Pengar som man hade kunnat haft annat till. Okej, så 50% klarar med det här spelet. Men vi måste ju vinna resten av matchen också. Så vi är inte garanterat klara inom en timme. Men vi kan... I teorin kan vi väl klara om en timme. Isen ser lite radioaktivt ut. Hur många gånger tänkt skaffa Facebook för köp och sälj? Ass, då har du kvar de pengarna. Du, men förresten Siba Erik, hur gick det med din roadtrip igår, var det va? Eller var det lördags? Nej, det måste varit igår. Så det kommer nytt och det kommer till Sverige. Ja, men precis Rickard, det finns ju lite sådana schyssta grejer att hålla koll på också helt klart. Man skulle ju potentiellt kunna ha en Facebook där man har i stort sett inga vänner alls. Alltså, men du har liksom koll på sådana saker som du pratar om där, Rickard. Dock så kommer du folk typ inte vilja... Eller för sig, folk kommer vilja sälja saker till dig på Facebook om du... Det spelar ingen roll. Men sälja saker på Facebook utan att ha någon sorts gemensamma vänner med någon eller sådär är ju väldigt svårt. Jag köper ju väldigt sällan från Facebook-sidor om jag inte ser att personen har några gemensamma vänner med mig. Och säger jag att personen i fråga har en admin på exempelvis Villa Western som vän, då brukar jag känna mig rätt trygg i och handla av dem också. Jävlar vad han dribblar! Åh! Men för fan, hjälp målvakten då! Ingen profilbild än, vän. Trusted seller. Hopp. Fan vad det går fort ibland i det här spelet. Nej. Ja, bra. Icing uppenbarligen överskattar det här spelet. Tjena Andy. Tusen tack för resubben 26 månader. Hur gick det på Dark Souls igår? Jag satt och lurkade lite i chatten faktiskt. Men jag och Emily satt och planerade veckans måltider och grejer, så jag vill inte skriva för mycket i chatten, för då skulle jag ändå inte höra vad du sa för någonting. Fan, vi kör 40 timmar stream den här veckan, Andy. Emily jobbar,
Så jag tänkte att jag får ju prova på hur det är att streama heltid. Så jag kommer köra 8-16 måndag fredag, för Emily streamar på kvällarna. Sen kör vi typ 10-20 tisdag, onsdag, torsdag. Så får man se hur pigg man är efter 40 timmar stream efter en vecka. Nu förstår jag att en vecka kommer ju liksom, man kommer inte vara lika trött efter en vecka som kanske efter 6 månaders eller 5 års heltidsstream. Det första man säljer är Westman riktigt. Gick bara på resan, har en massa gamla saker att kolla igenom. Ingen som kanske brinner, men en fin ljusskylt. En PC86. Ja, ljusskylten, en Commodore 64 ljusskylt, det är ju nice alltså. Det är ju inget som går av för hacker. Min sambo la ut en lärobok till försäljning, för jag hörde av sig, trodde det var en jobbannons. What? Så flera gånger förut var tvungen att testa Sorcerer-bilden. Det var kul, lite för enkelt. Ja, jag vet, min allra första Demon Souls-omgång var en Sorcerer-bild. Och Demon Souls var Sorcerers fruktansvärt overpowered. Så min första Demon Souls-omgång gjorde att jag inte riktigt fick respekt för spelet. Sen sa en polare till mig, spela med svärd och sköld. För det är en helt annan upplevelse. Och efter att ha spelat Demon Souls med svärd och sköld. Alltså hela mitt liv har jag älskat casters i spel. Healers, magiker, ja, men liksom elementalister, allt vad de nu kan heta. Summoners, allt tycker jag är ascoola. Men från att jag spelar Demon's Souls med svärd och sköld, så har svärd och sköld blivit mitt favoritvapen, min favoritgrej i alla spel när det kommer till rollspel. Det gav mig en helt annan syn på att vara framme liksom hos fienderna och bossarna och slåss istället för att stå på långt håll. Och bland det coolaste jag vet, det är stora feta sköldar alltså. Kan man slå till en fiende? Har man en sköldattack i ett spel, då är jag ju i himlen alltså. Man ser bara hur man liksom slänger till skölden i ansiktet på dem. Nu händer det med grejer. Jag vägrar säga grejer på nätet. Ge bort det till kompisar. Ja, så kan vi göra också. 40 timmar sportspel till Gameboy. Inte trött. Jag har svårt att alltid föredragit Melly. Ja, men precis. Nej, pilbågar funkar inte i Souls-spelen. Men jag kör, nu i Souls-spelen kör jag alltid Great Shield och något litet enhandsvapen. Så min jag kommer ihåg när jag spelade Dark Souls 1. För guiden till Dark Souls 1, jag har köpt guiderna till alla Souls-spelen bara för att de är kul att ha hyllan liksom. Så jag har för mig att guiden kom typ en månad efter Dark Souls 1 eller någonting. Så när man kommer till Iron Golem, tror jag heter, då står det i guiden att försök inte ens blocka den här killen. Och det var det enda jag gjorde. Jag blockade hans slag. Shield slam, ja, där har vi bra grejer, Celsius. En lång bild. Fan, jag har ju bara spelat Kingdom Hearts 1, alltså. Jag har ju ingen... Men just det, han springer ut med sköld, ja. Så ja, han måste vara det. God morgon, Revenus. Välkommen. Rickard föredrar piska, vet du. Ja, det fanns inga sköldar i Bloodstained, tror jag. Eller jo, fan, det fanns det ju. Kanske. Nu har jag sagt för mycket. Joggen och Monk kajtade hela spelet med båge. Ja, jag har en polare som har kört Demon's Souls med bara pilbåge också. Jag tror han klarade av det på typ så här 96 timmar eller någonting. Han körde bara pilbåge. Han hade bestämt sig att han skulle klara av det som Archer, liksom. Men jag vet inte, Sekiro är ingenting som lockar mig. Jag sa till mig själv att jag skulle spela Sekiro på semester, men jag vet inte, jag verkar inte så jätte nyfiken på det här spelet än. Jag får väl köpa den när det blir lite billigare, men just nu är jag inte alls sugen på det alltså. Det går som smort. Säg inte så, Wesper, nu kommer du vända. Don't jinx it. Kolla, nu kommer de göra mål här, garanterat. Yeah. Oh, mål! Nej! De är klappkassa. Kan du pausa? Måste in i ett möte.
Ja, jag ska försöka säga mer. Muterad Nina. Men Rickard, har du sett det här har du sett det nya turtlespelet som har kommit till PC only, som är free to play? Rescue Palooza. Det är ju för fan snuskigt bra. Alltså jag satt och spelade lite under GameStop Quick. Ja, nu kanske inte någon fan av dem av dig. Ninja Gaiden 2 hade jag väldigt kul med. Nej, ja, men jag vet inte. Det är liksom settingen i spelet som inte riktigt. Jag gillar svärd och sköldar och riddare. Och Sekiro har inte svärd, sköldar och riddare, tror jag. Så då, men jag kommer spela den någon gång. Jag älskar Souls-spelen och Bloodborne såklart. Nej, inte sitter. Spelar inte PC sådana här. Ah, okay. Tänk dig Rickard att de har tagit typ, de har blandat Turtles 1, 2, 3, 4 till NES och SNES. Och gjort en enda stor mishmash av det. Och det är typ 60 olika spelbara karaktärer. Så varje avklarad bana så låser du upp typ så här 5 nya karaktärer. Och alla har så här stats, hur snabba de är, hur starka de är. Hur lång range de har, de olika specialattacker. Så typ Irma, hon bara sparkar liksom lite med sin, ungefär som att hon försöker stampa ihjäl en skalbagge. Medan April, hon svingar sin, hon har sin mikrofon på en cord liksom som hon svingar. Så hon har ju aslong reach och Bebop och Rocksteady kör sina gevär. Så de kan ju träffa på hela banan, men de går ju väldigt långsamt och sådär liksom. Rickard är den femte. Ja, men precis, Lusk, där har vi Rescue Palooza. Jag tror att Mike Matei har lagt upp en på YouTube också när han spelar igenom. Tjena Sindrion, välkommen. Välkommen till det fantastiska NHL 95 på Game Boy. Vi är på väg att försöka vinna playoffs och vi är på match 3 av 4. Sakta men säkert så verkar jag ju lära mig det här spelet. Det där sker Kellogg som jag drar igenom, 60 player och 17. Ja, men precis, precis. Det verkar vara ganska svårt också, för att jag tror man börjar med 9 extra liv. Och under spelets gång kan du få mera extra liv med hjälp av bonusbanor. Men när extra liven är slut, då tror jag att du är permanent game over. Jag tror att karaktärerna du har låst upp finns kvar. Så det finns ju liksom mycket bättre karaktärer än de 4 sköldpaddorna som man låser upp i början. Ja, men det ser grymt ut, det ser grymt ut. Jag har bara spelat en omgång. Jag blev game over när jag hade typ några banor kvar. Haha, på Bart's Nightmare! Ja, fy fan vad jag och syran spelade det. När vi växte upp. Det var ett av våra favoritspel. Aj! Nej, vad hände? Ja, men det är precis Rickard, om jag kommer inte ihåg om du gillar Mike Matei eller inte, men det kan ju vara en rolig genomspelning att kolla på. Montreal borde lämna walkover. Ja, mer än halva matchen klar, vi leder med 6-0. Gillar Mike det inte? Fan, det är ett gratis Turtles som liksom baseras på den gamla skolans. Jag kan tycka att många av finerna tål väldigt mycket. Så frågan är om de verkligen, just det, för man kan spela 4 player co-op också. Så frågan är om de har tänkt att det är det man ska göra liksom, att det är först och främst ett 4 player spel. Jaha, det här är Bart's Nightmare. Nej, Bart's Nightmare är det är ett väldigt, väldigt konstigt spel. Jag är glad att jag hade det när jag växte upp, för att det är väldigt svårt. Det är bra omspelningsvärde. Och liksom med de här olika dörrarna går in i och sådär. Nej, det behövs ingen emulator för Turtles. Det är ett helt eget spel, trådmusik. Så det, du laddar ju ner en exe-fil liksom och kör den. Eller den... Ja, när du startar så står det typ att den använder något speciellt program för att spela spelet. Men nej, det är ingen ROM eller sådär, utan det är helt enkelt ett helt eget spel.
Och den har controller config och grejer och allt sånt där. Och när jag spelade på fullscreen så hade jag ganska dålig upplösning tyckte jag på spelet. Jag vet inte om jag gjorde något fel i någon inställning eller sådär. Men när jag satte det på typ windowed mode, och så tror jag det var typ så andra grafikinställningen, då blev det liksom typ 4:3 och superkrispig grafik. Ja, det är, jag är väldigt säker på att det är Windows bara. Men det är ju bara att läsa på deras hemsida eller whatnot ifall det går att få reda på någonting mer. Med två siffror. Säg Whisper. Han tog ju fan med handen. Varför gjorde han det för? 7-0. Det första som hände i det här spelet var ju dock att motståndarna gjorde mål på oss efter 8 sekunder. Så det är inte värt att slappna av än alltså. Jajamensan Revenues, jag har semester 4 veckor nu. Förra veckan hade vi semester också, jag och Emily. Emily kunde inte få semester den här veckan på grund av att hennes jobb behövde att hon skulle vara inne. Men jag hade ju mina 4 veckor på raken. Så då satt jag och Emily och diskuterade lite att vad ska jag göra ensam hemma i en vecka liksom. Jag kommer ju bara sitta och spela hela tiden. Och då tänkte jag så här, men vad fan, då streamar jag heltiden den här veckan. Om Emily jobbar så kan lika gärna jag sitta 40 timmar och köra. Så det blir en heltidsstream den här veckan. Tisdag, onsdag, torsdag kommer jag att köra 10-20. För att få liksom ett så stort spann på dagen som möjligt. Men måndag, fredag kommer jag att köra 8-16. För Emily börjar ju streama 18:30 ikväll. Så att jag får in 8 timmar idag. Så det ska bli, och så då har jag, alltså den här streamen är och kommer alltid först och främst vara en Gameboy stream. Det är liksom därför jag startar streamen, och det är Gameboy jag vill spela. Så därför har jag satt ihop en lista med lite spel som bör vara typ så här 2-5 timmars spel att klara av. Så vi kör liksom raffles på ordinarie listan, men man får bara välja mellan de här typ 20 spelen jag har förbestämt. Så kanske vi kan klara av en 6-7 spel den här veckan liksom, med lite tur. Och NHL Hockey kan vara nice att få undan på det här sättet också. Nu kommer NHL Hockey 96 ligga kvar, som någon kan välja. Men det här är inte en sån spännande stream en tisdag kväll i oktober liksom, utan nu kan vi ha betat av det här liksom. Så blir det mera NES och mera kanske plattformsspel och så här på Gameboy. Ordinarie streamtid resten av året liksom. Så det blir nog bra där. Du ska bara sitta och spela. Ja, men precis Rickard. Det här är verkligen the best of both worlds. Jag får sitta och spela Gameboy. Alltså jag har ju blivit helt Gameboy-skadad senaste åren, för jag vill ju typ bara spela Gameboy när jag är off-stream också. Det är därför Tiny Ten funkar så fruktansvärt bra för mig att lägga så mycket tid på. För då får jag sitta och nöta samma spel om och om igen. Jag startar hellre upp Gameboyet än Switchen alltså. Så den här streamen kommer för alltid ha skadat mig. Vad det kommer till, vilket format jag helst spelar. Väldigt planerad, ja. Det är bra att ha planeringen med The Revenues. Apropå att du här Revenues, jag såg att du streamade den här Monster Hunter klonen när den kom nu i våras. Kommer inte ihåg vad den heter. Det är som att ingen spelar den längre. Vad fan hände med det spelet? Ingen som bryr sig om det längre, känns det som. Dauntless heter det, va? Ja, precis. Har det bara tvärdött eller? Jag ser ingen på stream, eller ingen som streamar längre och sådär. Det känns som det glömdes bort ganska snabbt.
95. Det här är NHL 95, vet du. För att vara liksom med den här hårdvaran, Simbo, så tycker jag ändå att det ser okej. Du ser att det här är NHL. Jag skulle aldrig rekommendera någon att spela det här spelet över liksom de ordinarie NHL-spelen. Blades of Steel på Game Boy är bättre, och du ska inte sitta och spela NHL-hockey på Game Boy liksom. Det ger ingenting. Men man ser ju direkt att det är NHL hockey, liksom EA's franchise. Så det tycker jag ändå att de ska ha lite cred. Men Price har ju games vi borde ha med. Jag var i streamen då. Det var jättekul. McFly bara, fan, det är så synd att det är så lite Gameboy. Det skulle vara kul att se Hero köra lite Gameboy så där. Så jag, ja, det var fina ord om McFly. Helt klart. Det är faktiskt riktigt populärt off-stream, tack vare att det är multi... Ja. Du trodde det här var Whisper. Han sitter och kliar sig i huvudet. Vad fan, det här är golf ju. Jag måste nästan starta igång det här ikväll sen på en original Gameboy för att se hur fan det ser ut alltså. Tänk om Storfmusen kommer till GameStop skicka. Ja. Däremot borde jag faktiskt, apropå, jag borde faktiskt seriöst försöka ansöka till ESA typ nästa år. Jag borde sätta mig med några Game Boy speedruns som jag tycker om och som folk inte kommer skratta åt hårdvaran och åt Game Boyen, utan att folk kommer faktiskt typ säga, ah fan, det här ser nice ut. Jag har ju ändå lärt mig, vad är det nu, typ 60 Game Boy speedruns de senaste 2 åren. Så kunna showcasea Ninja Gaiden. Vad fan vet jag, Turtles 1 kanske. Ganska tråkig run, men tänk om ESA och RSF kunde mötas. Ja, det hade varit coolt. Okej, så de fick in sitt första mål där på den sjunde, när det är 7 sekunder kvar. Nej, jag vet att Emily skulle tycka det var jättekul om jag eller hon kommer in på ESA också. Hon har ju sin Hercules liksom. Hon ska ju köra Hercules på stream ikväll. Så missa inte det att hon det händer jättemycket på Hercules borden faktiskt. Hon är jättetriggad på att försöka förbättra sin tid i Hercules. Så där, nytt password. Där har vi den. Då har vi final mot Edmonton. Jag känner att jag behöver fylla på lite vatten inför det här. Be right back.
Edmonton Oilers, fräsig logga, Zack Jonsson för toabitsen. Det blev faktiskt toalettvatten. Jag snick in ett snabbt toabesök där också. Stanley Cup-bucklan kommer till Örebro den 12 augusti. Om du är sugen efter det här. Ja, fy fan vad sugen jag är på hockey efter det här spelet. Nu ska vi se. Spännande, spännande. Hi, I'm Bill Brown. Welcome to a sold out Civic Arena for this the 95 Stanley Cup final between the conference champions Pittsburgh and Edmonton. Oj, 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 oj. Fan, det är så spännande nu så ingen ens kan sitta stilla. Okej. Det känns som det är viktigt att sätta snabba mål här nu i början alltså, så vi kan spela lite avslappnat. Oh, bra skott direkt av Pittsburgh alltså. Fy fan, och han höll inte kvar pucken ens. Bodyblock där, vet du. Förstår att Edmonton är livrädda eftersom att Pittsburgh har... Fan, är han på väg? Han är på väg till sitt eget mål. Nej. Åh, jävlar vad de ligger på. De vill göra första målet och det gjorde de. Popcornen är framtag. Det är nu spelets svårighetsgrad bara äter upp oss. Och vi kommer inte fatta någonting hur vi ska göra. Men vi har password härifrån. Så det är bara att fortsätta köra den här matchen. Tills vi klarar av den. Det tar en kvart att klara av varje match. Ja, precis. Kom igen då. Nej. Jag tror den här matchen kommer bli jämnare, Wesper. Den förra matchen var lite flax. Jaha, jag vet, de har haft röda hela tiden. Det har alltid varit samma färger på lagen. Så att oavsett vilket lag vi har mött så har det varit de här färgerna på tröjorna. Så jag vet inte, det känns dålig planering av Super Game Boy. Vad heter det? Featuren liksom. Åh, nej. Ja, precis, det är Super Game Boy Enhanced. Annars hade den inte sett så här bra ut, vet du. Oj! Jag vet att Propsy har ett NHL 95 som ligger hos han. Till Game Boy. Man blir nästan sugen på att gå och köpa den alltså. Nej, gör inte mål för fan. Vi har inga som kan hjälpa här. Ja, jag kan visa borden sen, Burk, om du påminner mig igen efter den här matchen. Men den är jätteful och jättetråkig. Det står liksom bara NHL hockey. Det är massa blå EA Sports logger. Och så står det NHL hockey längst upp i någon ful typsnitt. Och sen står det EA längst ner i rött. Och sen, alltså den är väldigt, väldigt menlös. Det är ju ingen Mole Mania eller Donkey Kong 94 liksom. Du måste ha en hejaklack, jag tar med mig Rickard och Ulf. Ja, ni förstår det, med trummor och grejer, det är bara överkroppar. Där ni har ritat storfmusen på era majestätiska magar och grejer. Jätteful, det är jättetråkigt. Det passar det här spelet. Ja, det är spännande att se. Det blir ju raffle här sen efter NHL. Men som sagt, det är inte säkert att vi vinner den här matchen. Så det kan ju vara långt kvar till en raffle. Det är det bara våra kära datamotståndare här som kan göra någonting åt.
Det kommer, det är som Zangief ungefär liksom, fast med storfmusen. Det där är ju fantastiskt. Ja, det ska bli kul apropå storfmusen också sen när det är dags att designa en Sokobanana-bana till det nästa spelet. I och med att jag tog den största Kickstarter-grejen där och får designa en bana. Se om man kan få in storfmusen på något sätt där, alltså. Det hade ju varit fantastiskt. Jag måste ju fråga dem också, för att det kommer ju ändå vara ett karaktär från Sword of Hope. Det kommer ju vara en snodd sprite. Så jag vet inte ifall de på något sätt kanske inte vågar det. Ifall Kempko skulle bry sig om sin legacy. Och nu kommer jag minnas när vi körde snobben på Gameboy. Där sista banans musik var Battle Theme från Sword of Hope. Det var ju grymt ju. Grus-Oves alert på Twitch starring Weirdwolf och Rickard kan vara den bästa bit-alerten som finns. Hoppas kunna köpa en kart. Ja, de måste ju ha. Alltså de driver ju en shop, Retrobit Bruce. Och de är även runt på mässor. Så jag har ju svårt att tro att de inte kommer fixa lite extra kassetter. För när de väl liksom har gjort allting så kan det inte vara jätteklurigt att fixa resten, skulle jag kunna tro. De lär ju trycka upp mer etiketter än vad de behöver och sådär liksom, exempelvis. Och ta den där. Åh, tack. De hade ju för övrigt, Retro Bitbros har en ganska aggressiv rea på handkontroller på deras hemsida. Såg jag idag att de gjorde reklam för. Så den här nya N64-kontrollen som Retrobit gör. Jag tror de tog 140 spänn för den. Och massa rea på typ 8-bit-do och grejer. Så har man gått i såna handkontrollers köptankar så... Ja fan, det var minst 25% rabatt på såna handkontroller. Vissa var det nog upp mot 50%. Alltså typ... 8-bit-do, SNES-doser och de här Mega Drive-doserna som funkar. Yes! Kör den fan i Billy! Wow! Wow! Brandlarmet går varje gång vi är i mål. Nej! Nej. Man ser att de kan kontrollera karaktärerna så mycket bättre än vad jag kan. Nej, varför passar jag ut det här för? Fan! Jag var osäker på om jag skulle passa ut. Klantigt. Wow. Åh! Ska jag visa. Jag fick en present av Emily här för ett tag sedan. Hon vet ju att jag har mina anteckningsblock och sitter och antecknar massa grejer. Kolla vilket block jag fick av henne. Den här, det här blir nya anteckningsblocket när nästa är fullt. Ja, jag är nog halvvägs igenom det här blocket. Nu! Ja, den är grym. Jag tänkte precis säga. Fan, jag borde ha en pingu-emote. Och så kom jag på att jag har två stycken. Fan, nu ligger vi under. Nu ligger vi under, gubbs. Det här är inte bra. Första gången vi ligger under sen den första matchen. Där vi låg under i typ halva eller någonting sådär. Tack Whisper. Ja, jag gillar Owen alltså. Jag såg att Slusk satt och förklarade skitknäkten i Metroid McFly's
chatt igår också. Jag vet inte, var det någon som frågade om det eller? Jag såg inte att någon hade skrivit det i chatten eller? Lars Agne. Ja, det här är en rafflande spännande final. Fuck. Ja, han sa att han gillade den. Ja, nice. Skit. Jag tyckte du förklarade den bra också. Han är ansvarig för bad enemy placement och dålig RNG. Nej, kolla här nu. Han ska göra mål också. Det där syns att han ska göra mål. Oh. Rickard kör lite emote Palusa. Fan. Jävla skit att vi ligger under. Nej. Den där är nice också. Det är, vad heter... Det är Frenoms, va? Ska vi se om vi försöker åka upp lite mer så här. Ah, nej! Det där var typ stolpe. Frenoms Robotnik är skitbra, ja. Du sa ju det, Westbrook, att man såg ingen skillnad på spelarna i NBA Jam. Men man ser faktiskt ingen skillnad på spelarna här heller. Om vi ska vara helt rättvisa. Face off, ja. Det är Emils favorit. Regel. Äckligt ansikte av. Nej, kom igen, skjut igen. Nej, hur fan kan de missa? Fan. Inte konstigt att folk blir helt till sig på riktiga hockeymatcher när jag sitter och skriker på NHL 95 till Gameboy. När spelarna inte gör som jag tycker de ska göra. Och så nitar vi in lite där och så kör vi någon sorts... Duschtid. De har olika färger på tröjorna, så jag är nöjd med det. Ja, men det hade de väl på NBA Jam. De måste ha haft typ så här mörka tröjor och ljusa tröjor. Det är jag helt säker på. Duschtian, ja. Va? Hur fan sköt han dit för? Det där var helt orimligt. Nej! Hur fan gick den in? Ah, fan. Ja, det är lite uppförsbacke alltså, Burk. De ligger före hela tiden. Jag startade Karl Malone, ja. Fan, jag stod och höll i ett Karl Malone-linne i USA när jag köpte Chris Webber. Jag ångrar lite att jag inte köpte den också. Alltså, det skulle vara nice med Karl Malones tröja. Men. Det är inte mycket att göra åt saken nu. Jag är nöjd med min Chris Webber. Nej, du ger fan i att passa ut alltså. Jag vill ha... Nej. Lars Agne gjorde ett magplask på köksgolvet. God damn it. Fan. Ja, den där måste vi få. Får köpa ett Jerkebolin. Vad fan är det för? Jag vet inte vad vi pratar om ens. Ah, nice! Nej, hitta en femma i bilen. Nej, jag fick en femma av Neffets på RSM. Han bara, du kan få den här. Jag kan inte växla in den i Danmark ändå. 5 kronor tjänat.
Det är pucken. Han är pucken. Svensk. Ja. Ja, okej. Då är jag med. Då är jag med. Stäng inte det. Jag fick ossås på halsen insidan. Ja, Lars Agne, nu är jag med. Åh, fan. Jag vet inte om jag sa det förut eller om jag bara tänkte, men det är... Ikväll, vet du, är det... Eller eftermiddag. Är det storkok kolafärssås. För idag kommer jag inte behöva någon lunchpaus. Jag åt en stor frukost, jag kommer stänga av i 16.00 och laga mat. Men imorgon kommer jag nog behöva mikra lite kolafärssås mitt på dagen. Okej, 5-5, sista perioden här. Det är ju olidligt spännande. Wow. Fan, ostsås, det kan ju bränna som napalm, om inte värre. Och jävlar, där synes det att de vill göra mål. Jag vågar inte passa ut nu. Men han tar ju pucken från målvakten. Va? Skönt. Det är cool. Ja, jo, det kommer någon maskot där ibland och hejar och grejer. Stämmer du fredag och onsdag? Måste fira lite. Ja, det förstår jag. Grus. Fan, det är sjukt. Jag och Emily har haft en vecka redan. Det har gått så jävla fort. Nej, jag sköt ju! Jag satt ju och pumpade på A-knappen. Nej, jag måste hålla den alltså. Så den målet ska inte räknas. 1000% offside. Fan! Jävla skit. Nej, de får inte göra mål nu igen alltså. Vart är pucken där? Såg en minnskild ni stod bredvid den stora killen i UFC. Tjack var typ 2 husvagnar. Ah, han är en stor kille. Shaq attack. Vart är pucken? Tung period än så länge. Mycket tung period. Och där vet jag. Men varför tog han inte pucken, för det var ju öppet mål. Åh. De är så dåliga på att agera själva alltså. Hur kan vi vinna förra matchen med 7-1 och nu är det... Ligger vi under. Kom igen nu då, kan bara någon... Vart är mina utespelare? Åh, de är så dåliga. De är så dåliga på toppucken. Alltså han lyckades ta pucken från min målvakt. Hur gjorde de det? Jajamän, Rickard. See you later, tjena Lars. Det går fint, det är final här i NHL. Men vi ligger ju under nu alltså. Det är inte bra där. Vi har vunnit alla andra matcher på första försöket. Men nu ser det tungt ut alltså. Och vart är mina utspelare? Oh, tack.
57. Du måste inte byta gubbe och styra över. Du kan inte jo, burk. Självklart. Men ibland tänker man ju att de kanske ska agera lite själva också. Vad de faktiskt... Vad de bör göra när en puck åker förbi en utespelare. De kan i alla fall försöka svänga en millimeter till höger så att de tar pucken. Fan vad han ligger på, jag kommer aldrig komma fram. Åh, där har vi det, vet du. Så, på målvakten här nu så att det blir blåsning. Nej, så fick vi den inte. Oh, kom igen nu då. Fan. Sånt där liksom, där åkte ju så här tre... Vart är pucken? Jag ser inte vart pucken är. Kom igen nu då. Ja, jag har noterat detta att interference existerar inte. Så jag utnyttjar det till min fördel. Tack Lars för hosten. Nej, det där var ju som gjort för mål alltså. Den där brukar vara jävligt stabil. Nej, så missade han den. Det här är inte bra. Det här är inte bra. Det här är som gjort för att de ska göra mål. Upp i pucken bara, jag skiter i. Det kommer att bli samma situation igen. Om inte mina spelare. Ah, fuck. Fuck. Så, nu försöker vi åka upp med pucken istället. Gröta er igenom bara. Nej, tänk om vår spelare hade kunnat tagit den istället för dem. Åh! Oh! 20 sekunder kvar, vi leder med 8-7. Det går att göra ett mål på ungefär 7 sekunder efter nedsläpp. Och så vinner vi den inte, nedsläppet. Asså! Vad i helvete är det där för skit? Det gick ju mellan benen på målvakten. Femton, fjorton, tretton. Ja, vi hinner ett ordentligt skott här. Nej! Bra målvakt, ja. Det var från halva jävla plan. Ah, synd. Vad händer nu då? Blir det straffar så kommer vi aldrig vinna. Eller kommer det bli golden? Ja, ah, okej. Okay. Det blir nedsläppt när det är 0 sekunder kvar. Fan. Det är 5 minuter till. Undrar om... Är det första målet som gäller här nu? Undrar vad det är för regler i det här spelet. Åh, så nära. Så fucking nära. Så blockar de. Jag tycker inte det hänt. Ja, det är första målet. Ja. Nej. Ohoho!
Undrar om det där vi får se. Jag ska fota det här, sen ska jag trycka på knappen och se ifall det... Det var det vi fick. Ja, säsongen är vunnen. Det blev en fruktansvärt spännande finalmatch efter utklassningen i semifinalen. Slusk är nöjd med genomspelningen av NHL 95 till Game Boy. Sudden vind, där har vi den, vet du, Whisper. Då ska vi se, jag ska få in lite statistik och grejer här bara. Hoppas att det är så enkelt att fixa det direkt. En timme, 39 minuter, 21 sekunder. Jaha, sparas det här aldrig förut som jag gjorde. Hur kan jag inte vara nöjd med att Pittsburgh vinner Stanley Cup? Ah, fint sagt. Fint sagt, Slusk. Tack för GG allihopa. Tack så mycket Slusk, tack så mycket Jonsson, tack så mycket Burkman. Tack så mycket Whisper, tack Skoterraggan, tack Malin Mogovic, tack så mycket. Nicky, tack för GG Revenues, tack för GG. Och Trippy, god morgon och tack för GG. Då ska vi se. Då kommer vi hålla nästa raffle. Direkt. Här är spelen ni får välja mellan.